Jag vet. Vänta. Jag pausar. Men kom nu, jag pausar. Okej. Nu så kommer vi. Jag läser vis här, för vi kommer att... Men, jobba. Eller hur? Oj, förlåt. Jag råkar inte göra det. Nej! Hon är så klurig. Vi pausar tills den har gått bort. Så förlåt. Den där kan inte bli så färdig. Hejdå! Dory. Yes. Dory. Yes. Yes. You are my friend. No.